Så, vi testar att göra en enkel högtalare. Och den här är riktigt, riktigt naken så att säga. Vi kan egentligen bara förstå grunderna för hur en högtalare funkar. Så att vi kan få ljud överhuvudtaget. Vi behöver ju också en förstärkare som vi kan koppla in högtalaren till. Och man får vara lite försiktig, för det kan ju hända att förstärkaren inte riktigt mår jättebra av att testa den här typen av högtalare. Så jag har köpt en begagnad på second hand som vi kan använda. Och vi kommer använda oss av en kaffekopp. Den här kommer bli ett membran som kan röra sig och sätta luften i rörelse. Vi kommer göra en spole med hjälp av koppartråd. Tejp behöver vi för att sätta fast spolen. Och sen behöver vi en permanent magnet som hjälper till också. Limpistol har jag för att sätta fast koppen på någonting, och jag ska visa strax ungefär hur det kan se ut. Jag har bra med en tång också, vill man ha en sax kan man ha det med. Så det första jag gör nu det är att skapa med spolen. Så jag flyttar undan lite här. Och då får jag göra en spolen genom att jag tar lagom lång bit koppartråd. Och lagom lång, i den här övningen så ingår det egentligen att man får själv bestämma hur mycket koppartråd man tar. Jag använder en penna, whiteboardpenna, och lindar runt. Så jag lämnar en liten bit här och sen lindar jag, och så räknar jag hur många varv som jag lindar här helt enkelt. Okej, det blev ungefär 40 varv. Den här tar jag loss nu från pennan. För att inte den ska hålla på och åka upp där, så tar jag och drar den några varv genom sig så att jag binder fast den där. Och det gör jag med båda ändarna så att säga. På detta sättet. Då kommer den att hålla kvar där. Så jag gör det på den sidan och sen gör jag det på den andra sidan. Och nu har jag gjort mig en spole. Och den här spolen kan ju bli till en elektromagnet om den får lite ström genom sig. På det sättet. Och min spole, den kommer jag sätta fast på baksidan av min kaffekopp här. Så jag tejpar dit den. Genom att, det kan man göra såklart mer avancerat om man vill. Men nu gör vi en enkel version av det här. Nu är den här koppartråden isolerad. Så jag behöver troligtvis skrapa av lite på den här änden här för att den ska leda ström bra. I princip så är jag ju klar nu för att koppla in den här till en högtalarutgång, men med hjälp av limpistolen så kan jag limma den så att den sitter fast på en liten träplatta, så blir det lättare för mig. Så när jag har gjort det så ser det ut ungefär så här då, så jag kan limma den, limma fast den, lägga lite lim på träplattan och så sätter dit den. Och nu är den redo för att testa. Och det jag gör nu då, det är att koppla in så att de två ändarna här ska kopplas till en högtalarutgång helt enkelt. Så får vi se om det låter.